Och sen har du arbetat med Carl Gerhard. Ja, också en, också en härlig tid. Som skrev texter för dig. Ja. Första, när han var med på Ideon då under knäpp upp tiden, så var det Gamla stans patachou. Och sen var jag med honom i Göteborg på Cirkus, och då skrev han Utsikt från en bro. Kommer här. Om du nu är klar att sjunga den efter det här. Du är min tekoppen. Ja, det har ingen betydelse om jag väntar 2 timmar. Så. Vår stad är vacker när det skymmer. Ty när gatlyktorna tänds, man glömmer dagens små bekymmer och hur det känns. Den gång då min lätt matros gav mig en avskedsros, på Hisingsbron stod han och jag, och han tryckte min hand och sa: Utsikt från en bro skänker perspektiv. Vi ska sätta bo, ty du är mitt liv. Brev från varje hamn ska dig skänka tröst. Ja, ditt kära man ristar på mitt bröst. Att ett år går fort enades vi om, vi på gamle port på humör strax kom. Armen om min hals slog en glad garçon, ty en sjömans vals, det havets sång. När ljusen över älven glimma, mot ett sken fjärilen dras, jag möter dig i nattens timma. Var galeas som styr in mot Danafjord har den jag älskar ombord. Hans avskedsord har jag glömt, eller är det någonting som jag drömt? Utsikt från en bro över nattligt hav ger mitt hjärta ro, ty jag vill ju tro att du ska nå hamn efter din seglats, och ut i min famn i din rätta plats. Horisontens ljus, måsars morgonkör, tystar ej det sus jag i blodet hör. Stormens röst är hes, böljan vred och vrång, aldrig återses det havets sång. Utsikt från en bro, sjömans hustruns lott, kärlek, hopp och tro och en massa smått. Vardagslivets knog, bricken Elinor, knivhugg på en krog ut i Singapore. Brev från redan vår, saknad i Diep, väntan år från år på ett skepp. Ett skepp kommer inte far heller denna gång. Ja, ett svar blott har det havets sång. Mm. Det är en fin sång det. Den är jättefin. Underbar. Det är en fransk melodi ursprungligen. Jag tror att det är en Charles Trenet.
Nordin. Som Caliera då skrev texten. Ja, ja.